Tjena, det här var Kristoffer från KON Racing. Jag tänkte snabbt visa funktionen på ett av de populärare tillbehören vi erbjuder till Artikets 6-puls från Thunder Products. Original så har den här variatorn en konstruktion där det sitter en O-ring på var sida om viktpinnen. Och här har vi till funktion att centrera viktpinnen i variatorn. Tyvärr så skapar det här väldigt mycket friktion på vikten när man ska växla ut, upp och ner. Om vi tryck, om jag känner på vikten här med original-O-ringarna så går den otroligt tungt. Nästan 3 kg tryck krävs för att variatorn ska ta igång och han ska börja växla ut. Ni ser ju hur vikten fastnar i ytterlägen när jag den där. Det här kräver ju totalt 10 kilos vikt, eller 10 kilos tryck för att variatorn ska ta igång från, från start. Det här gör att man får väldigt tryck växling och igång, igångtagande av maskin och även backshiften blir lidande när han ska växla ner. Om vi då jämför, jag har installerat go-ringsen här på en vikt. Så ser vi vilken otrolig skillnad det är, lätt den här vikten går jämfört med den som hade original o Den här vikten har alltså go-ringsen på och du eliminerar all friktion från vikten. Nu kan vikten och variatorn växla precis som det är tänkt. Man får en det känns faktiskt som att man har satt dit en helt ny variator. För den växer så otroligt mycket mjukare. Och även backshiften blir bättre när man släpper gasen och tar om. Det här tillbehöret, GoRings, finns ju såklart att beställa i vår webbutik. Via länk som finns i beskrivningen till den här videon. Är det några frågor eller funderingar, skriv gärna en rad i kommentarerna till den här videon. Eller kontakta oss via hemsidan. Vi hörs, hej hej.